hela det här livet. Det är inte så roligt för mig heller, ska du veta. Det känns som om hela tillvaron är nedsänkt i det här mörker och som jag bara sitter i ett tomt bankvalvet. Alla pengar är slut och Björnligan har tagit alla pengar och det finns inte längre några pengar. Jag sitter i den nedersta platsen i mörkret och jag är helt nedsänkt i mörkret och pengarna är borta och jag bara hör den här andningen. Min egen andning som jagar mig i mörkret. Jag bara hör mig själv andas. Hör ni inte mörkret och andetagen som de jagar oss? Hej, kom till premiären, det blir jättebra.